Välkommen till en ny film. Välkommen! Ja, det blir ännu en sån här film innan avresa i utlandet. Vi försöker uppehålla er med filmer lite här och där. Vi försöker fördriva tiden själva faktiskt. Ja, vi försöker fördriva tiden. Nu ska vi fördriva tiden i ett annat land. Ja. Snart så passerar vi gränsen. Jaha, så blev det en färja, även om vi får vänta på Kielfärjan. Vi brukar åka över till Norge på E18 vid Örje. Men i och med att vi kommer från västkusten nu så vart det E6 över Svinesundsbron istället. Och då kommer vi närmare Moss. Så då passar vi på att ta Moss-Hortenfärjan, Bastufärjan. Ta en halvtimme ungefär över Oslofjorden och sen har vi bara mindre än en timme hem till min mamma sen. Så nu har vi suttit ner i kafeterian och ätit svele. Det hör till när man åker färja i Norge. Egentligen en västlandsgrej, men de flesta färjerederierna är västländska. Så att då finns det svele på alla färger. Så det kan vi rekommendera att ni provar någon gång om ni kommer till Norge. Ja, nu ska jag gå ner till Pärjen, så ska vi gå ner till bilen. En liten stund kvar tills vi är i land. I Horten på andra sidan. Vi ser det kommer en färja till där borta, kanske. Den andra färjan vi möter, det går 3-4 färger här som går skytteltrafik över fjorden. Ja, då sitter vi och väntar på att köra i land från färjan mellan Moss och Horten. Vi har ju sånt fint autopass, så det var bara att köra ombord. Det var faktiskt, de höll på att fylla en färja precis när vi kom och vi hann knappt stanna i kön ens innan vi rullade ombord. Ja, nu har man börjat bromsa här, så nu är vi snart framme i Horten och sen är det väl 30-45 minuter eller någonting sånt där. Sen är vi hemma hos min mamma. Så ska vi stanna där några dagar. Så det blir väl mycket nära och kära, men vi får väl se. Det kan väl bli någon utflykt också. Så vi får se vad vi hittar på som vi kan visa er. Jobb. Vi passar på att komma till Norge med tom tank. Nu är vi framme i Hoff, där min mamma bor. Matar på matbutiken med sin macken. Och här har vi det fina priset av 23,49 norska kronor. Jag har inte riktigt koll på kronekursen idag, men det kan vi kolla upp. Ja, välkommen till Norge och till sjukstugan. Ja, här är det... Här är det roligt. Här är det lite kraxigt. Ja, vi har varit i Norge en vecka nu och jag är väl inne på 4:e dagen med feber och snuva. Jag börjar vända igen. I stort sett feberfri, men lite täppt som ni kanske hör. Per börjar istället i natt då. Ja, men jag hade en liten pers. Lite frossa och ja, sådär. Ja. Vi ska inte gå in på det. Men vi är på bättringsvägen. Ja. Jag i alla fall. Ja, ja vi har mest hängt med nära och kära. Och vi har även fått ställa in ett par träffar på grund av våran ork. Ja. Och planen var ju egentligen idag att vi skulle flytta oss till min syster som bor i Sandefjord. Fylla gasol på vägen och ta färjan över till Strömstad under helgen här. Ja. Ändrade planer. Ja, vi är inte så sugna att smitta dem och vi känner inte att vi har riktigt ork och vara sociala heller. Så Det är lite reducerat. Kan man säga. Sandefjord Strömstad-färjan är en sån där färja. Ni som bor på västkusten kanske känner till den och ni som bor på ostkusten kanske har koll på färgerna över till Åland, till taxfritt och sånt där. Norge är inte med i EU. En populär shoppingbåt för norrmännen. Ja.
Det var jättelänge sedan jag åkte den. Så det hade varit jättekul faktiskt. Men ja, nu blir det inte så. Nu åker vi till Drammen och fyller gasol istället. Det gör vi. Och sen tar vi Oslofjordtunneln tillbaka till E6 då. Och drar oss ner mot Göteborgstrakterna igen. Precis. Jag kan väl nämna, jag tror inte vi nämnde det. Vi tog ju färjan som ni såg när vi kom hit. Över Oslofjorden, Horten-Moss. Och den kostar 505 norska kronor enligt prislistan. Vi har ju brobis, så vi körde i autopassbanan och när vi skulle köra ombord på båten och körde direkt ombord och så. Sen tog det några dagar och sen har det dragits på brobisen och inte på färjekortet som vi också har. Med 10% rabatt för att vi har autopass. Den ingår alltså inte i färjekortet just den färjan. Det visste vi. Så det kan det vara en liten info. Vill ni veta mer om det här med färger och vägtullar i Norge så har vi ett blogginlägg som vi kan länka. Ja, Vi åker inte till Drammen och fyller gasol och sådär. det gör vi. Sen när vi kommer fram så tänkte vi berätta för er lite om våra förberedelser inför utlandsresan. Ja, En längre utlandsresa. fix och tricks. Vad vi har fixat med i år och vad vi har förberett och vad vi har med oss för att känna oss trygga på resan och så. Ja, det kan bli en liten checklista. Ja, Ja, så men det tar vi när vi har parkerat idag eller imorgon kanske. Men ni får ju såklart se allt i samma filmen. I och med att inte, det är ju fint. ja, i och med att det inte har hänt så mycket just i Norge då. Men vi är utomlands nu och det handlar om att åka utomlands. Så då tänkte vi att det kunde passa bra att köra det tillsammans nu när det närmar sig. Så då syns vi i Sverige igen. Det gör vi. Ja. Nu är vi tillbaka i Henån efter vår Norgeresa. Ja. Vi var i Norge nästan en vecka. Ja. Men det blev inte filmat mycket för vi umgicks mest med nära och kära och vi åkte på en rejäl förkylning. Ja. Ni kan kanske höra det fortfarande på min röst. Vi börjar väl att pigna till lite igen i alla fall. Vi har kommit. Börjar gå åt rätt håll. Vi är ovanför ytan men det låter lite fortfarande. Det har blivit lite dåligt uppdaterat. Men Ja, på grund av det. ja. Men vi kommer starkare tillbaka. Nu ska vi i alla fall ta en liten promenad och handla lite, gå på apoteket och hämta ut de sista medicinerna vi behöver hämta ut för långresan. Ja, men vi tänkte vi tar med kameran så får vi se om vi Hittar något intressant. ja, och kan visa hur det ser ut borta i Henån också. Vi visade ju ställplatsen lite i filmen innan vi åkte till Norge. Jag tänkte bara kunna nämna att, för det gjorde jag inte i den filmen, vi har kommit på att det finns en toalett borta i den blåa byggnaden där också. En toalett, tvättmaskin, torktumlare och en dusch. Och en dusch. Så att, Lite äldre modell. ja. Inte lika fräsch som den andra. Nej. I alla fall så finns det en dusch och toa här och så finns det mera borta bakom kranarna här som vi visade i den andra filmen. Vi kommer tillbaka hit på en fredag och över helgen så var det faktiskt ganska välfyllt med bilar här. Det var det. Inte fullt men gott om bilar var det. Ja. Nu står det 3-4 bilar här. Kommer och åker någon. Vi tänker stå här tills vi ska åka mot Linddomen nu. För våra installationer. Stå här och stå still och jobba och ta det lugnt och promenera lite och så. Ja. Återhämta oss lite. Ja, så det blir en dryg vecka från vi kom hit tills vi åker. Det här lilla torget i Henån. Ica, systembolag, lite kafeteria och småbutiker. Säkert ganska mycket liv här på somrarna kan jag tänka mig. Ja, då har vi varit till vårdcentralen här bakom. Ja. Heja Henån. Heja Henån, ja. Ja. Per har fått sin influensavaccin också innan vi ska åka. Absolut. Jättesmidigt var det. Ja, dropp in. Snabbt och bra. Ja. Sen har vi varit på apoteket och fyllt på med receptmedicin. I och med att resan blev skjuten på så behöver vi fylla på lite mer än vad vi trodde från början. Så nu tror jag vi är Det är väl fulladdade. fulladdade. Vi passar även på att köpa några coronatester och munskydd och sånt där så att vi är förberedda på eventuella krav som kan dyka upp i olika länder. Ja. Så nu ska vi gå och handla lite mat.
Och hem och äta lunch i husbilen. Så blir det. Ja, då tänkte vi runda av den här filmen med att gå igenom lite alla saker som vi har fixat under året för att både kunna bo i husbilen men också med tanke på att vi ska ut på en längre resa nu över vintern. Vi får se om vi kommer ihåg alla saker. Ja, vi har en liten vi har en liten fusklista. fusklista här så vi ska försöka... Jag tror att vi har listat allting. Ja, och sen är det också så en del av de här sakerna är sånt som vi skulle ha fixat även om vi inte ska ut på någon långresa. Ja, så är det ju. Så att det blir lite blandat så, men mycket av det, eller en del av det har ni kanske sett om ni har följt oss hela året så har ni kanske plockat upp att vi har gjort en del av de här sakerna. Ja. Men vi tänkte liksom summera lite grann vad är det vi har haft på listan under året som har lett fram till att vi både kan bo i husbilen och resa runt längre tider och även vara utomlands. Ja. Så blir det. Ja. Så vad börjar vi med? Vi kan väl börja med själva husbilen. Själva bilen, ja. Ja. Som behöver må bra. Ja. Så att vi har gjort service. Precis. Ja. Den årliga servicen gjorde vi i våras. Ja. Vi gjorde även besiktning i våras. Ja, vi fixade en ny tid för besiktning. Eller en ny tidpunkt. För att... Ja, vi har fixat så att vi kan besikta bilen efter att vi kommer hem till våren. Ja, så att det stämmer med. Ja, så inte det ligger... Så vi måste stressa hem i mars. Ja, nej. Precis. Ja. Så blir det. Ja. Vi har gjort service på Alderpannan som ni har sett ganska nyligen. Och det kan jag meddela att det har varit jättebra. Precis, den går så tyst och smidigt nu så ja. Jag tror att också att det var positivt att byta glykolen. Det känns nästan så att den blir snabbare varm och ja. Ja, jag håller med. Ja. Det känns som att det gjorde nytta faktiskt att göra det. Och husbilen var ungefär 5 år när vi gjorde det. Ja, och de säger ju att man ska byta ungefär vart 5:e år. 50 år på gasol, eller på glykolen ja. Mm. Sen som ni vet så har den här resan blivit flyttat fram ett par gånger för att vi ska installera fast gasoltank. Det har vi inte gjort än. Nej, och det är alltså en grej som vi vill göra för att vi ser att vi får större flexibilitet när vi reser i andra länder i och med att gasolflaskorna är olika. Ja. Så vi kommer installera en fast flaska och ha en lös flaska kvar. Och vi kan nu då tipsa bara om att vi har ju en karta på vår hemsida där vi har samlat på oss platser. Där man kan fylla svenska flaskor. Utomlands, ja. Några ställen kräver adapter men de flesta kan fylla rakt av. Ja. Och vi har nyttjat den väldigt mycket i Tyskland när vi var där. Vi har även fyllt på den med platser i Tyskland som vi själva har hittat. Ja. Vi har även ett adaptersatt själva om det skulle behövas. Det finns att köpa på de flesta gasolmackar tror jag har. Ja, och campingvaruhus och sånt. Och campingvaruhus också. Ja. Så att om ni vill ha tips på ställen och fylla svenska flaskor så kolla in på den kartan. Ni kan länka den i videobeskrivningen. Och om ni har tips till oss på platser där man kan fylla gasol utomlands på svenska flaskor. Så vill vi fylla på kartan. Ja. Och nyttjar ni några av platserna så får ni gärna skicka lite mail bara och säga jag var där och det funkade fint. Eller de hade stängt eller sådär. Så kan vi hålla kartan uppdaterad så kan den kanske vara en resurs för flera då. Ja. Och sen larm ska vi installera då också samtidigt som vi gör fasta gasolflaskan. Hoppas vi. Ja, hoppas vi. Håll alla tummar för oss. Vi håller tummarna där Det är den som har försinkat oss. Larm. Ja. Centralenheten har inte funnits. Nej. Men nu ska den vara på gång. Det har lovats att firman ska få det på måndag. Ja. Idag är det onsdag. Så det närmar sig med stora steg. Ja. Och vi har tid på verksam på tisdag. Så att vi håller tummarna att det går som planerat. Så att det inte blir så många dagar till försenat. Precis, det blir bra. Vad gör vi på onsdag? På onsdag har vi bokat färja till Tyskland. Härligt. I värsta fall får vi skjuta på någon dag om det blir leveransförseningar. Nej, nu är det färdigskjutet. Ja, det är färdigskjutet. Ja. Det var det lite grann om... Sen är det nya däck då som jag satt på. Ja. Framdäcken var ju i princip slut så att vi behövde nya däck. Det verkar vara jättebra. Det var tystare gång. Ja.
Sen säger de att det är lägre förbrukning, men det har vi inte kunnat kolla. Vi har inte kollat det. Nej, man får inte tanka fullt nu för tiden. Nej, precis. Men vi är väldigt nöjda med däcken så långt. Ja. Och det är ju sådana här helårsdäck. De har fjälltopp och snöstjärna och M+S och dubbfria då, så vi kan åka ner i Europa och även åka runt här om det nu skulle bli frost någonstans. Just. Annars när det gäller bilen då, så har vi ju fixat miljödekaler. I Tyskland har vi ju haft sedan vi skaffade bilen. Ja. Och vi har även skaffat för Frankrike, så att vi har det. Ja, behöver man det eller behöver man det inte? Det är en sån diskussion som många har. Men vi tycker att de här klistermärkena, de är så billiga så att det är ingenting att diskutera. Det är bara att sätta dit dem och så får man köra vart man vill. Det behöver man inte tänka sig för. Nej. Sånt sätt. Annars så har vi packat med oss registreringsbeviset. Det måste ju alltid vara med. Ja. Vi har beställt ett sånt här grönt försäkringskort nu. Det har vi inte haft med oss tidigare. Nej. Och vad vi har förstått, vi har försökt ringa försäkringsbolaget tidigare och beställa det. Och de har sagt, nej men ska ni resa i EU och Västeuropa, då behövs inte det. Nej, men vi tycker det i alla fall. Ja, vi hörde ju en historia här från, jag kommer inte ihåg om det var Norge eller Sverige, eller det var från Spanien, men om det var en norrman eller en svensk, det kommer jag inte ihåg. Jag läser så många olika grupper, men det var i alla fall en person som hade fått husbilen konfiskerad i några dagar för att han inte hade med sig gröna försäkringskortet när han blev stoppad i kontroll i Spanien. Och det tänkte inte vi råka ut för. Det var jätteenkelt att beställa det på nätet, så nu har vi med det. Nu har vi med det. Och sen måste vi klistra på lite snygga dekaler också när vi ska in i Frankrike. Det är såna här döda vinkeln klistermärken, Angels Morts. Och det där har det varit mycket diskussion om. Att man klistrar man på dem får man nästan inte bort dem sen. De sitter som berg alltså. Men då har vi fått lite tips att man kan använda så kallad skyddsfilm som man köper på Biltema och klistra fast dem med. Som är lätt att få bort. Så den har vi också varit och köpt redan. Den har vi varit och köpt, ja. Den finns redan. Så att det ska vi fixa till när vi närmar oss den fransoziska gränsen. Ja. Ja. Och som vi berättade nyligen så har vi beställt en ny extra vattenpump att ha med oss. Som reserv. Ja. Det är väl det man inte vill vara utan. Nej. Alltså, om den går sönder en helg eller lördag eller så står man ju där. I och med att den är identisk så tror vi att vi ganska lätt kan byta den själv. Ja, den är ganska enkel att byta. Och även om vi skulle behöva hjälp då så har vi den med oss. Man behöver inte beställa eller sådär. Så att... Vi kan ju säga att det är en dränkpump och det är inte någon sån här tryckpump. Ja. Så det är ganska lätt. Så det är väl de största och viktigaste grejerna som vi har fixat med husbilen. Men som sagt inte allt kanske riktigt för att vi skulle till Portugal eller att vi skulle söderut. Nej, lite mer överhuvudtaget fixat så att det... Ja. Annars är det lite papper som kan vara bra att ha med sig eller dokument. Passen då såklart. Ja, kolla att ni har giltiga pass. Ja, våra har heldigvis varit giltiga så att vi inte har behövt strula med det under året. Vi hade också sedan tidigare de här europeiska sjukförsäkringskorten som man får från Försäkringskassan. Som är giltigt åtminstone tills vi kommer hem igen. Kolla bankkorterna. Ja. Att det håller. Det där var lite nära för mig. Ja, ditt bankkort skulle gå ut medan vi var borta. Ja, så där fick jag beställa ett extra. Ja. Tidigare. Och det är inga problem, det är bara att ringa så får man ett. Snabbt och smidigt, ja, precis. Och vi har såklart fixat så att vi har reseförsäkring för hela tiden vi ska vara borta. Ja. Så det är väl lite så här dokumentation som kan vara bra att ha på plats innan man åker, tycker vi. Det tycker vi. Sen går vi in på lite mera nya prylar som vi använder i husbilen. Det är daglig varor tänkte jag säga, men daglig prylar som vi använder. Det är väl egentligen bara en pryl som vi har skaffat just för att vi ska åka söderut. Ja. Det är den här vattenkannan som vi har visat ett par gånger. Filterkannan, ja. För att eventuellt kunna göra oss av med klorsmaken. Det har vi inte fått bevisat än. Nej. Och kunna dricka mera vatten från kran då, även utomlands och inte behöva köpa vatten. Ja, och sen hade vi ju nästan innan vi flyttade in i husbilen skaffat den här Powerstation, en ny grill och en induktionscell.
Och allt det är ju för att kunna ha flexibilitet och göra mat både på ström och utomhus. Ja. Och kunna fricampa mera för att vi har mera kräm med oss då i och med Powerstation. Så för flexibilitetens skull. Inte nödvändigtvis för att vi skulle söderut, men för att vara på resande fot då. Ja, det blir mera valfritt när vi kommer till ställen. Ja, Så kan det vara. så det känns som viktiga saker för att kunna leva det här livet som vi har skaffat oss. Så vi tänkte att det kan vara värt att nämna bara. Kan vara. Ja, så är det. Det är bra. Ja, det där var väl lite vad vi använder i... Så lite nyare saker som vi har skaffat till oss nu då. För övrigt så har vi nästan allt vi behöver. Och lite till. Det kommer ju alltid vara lite så här work in progress att förbättra och liksom förnya. Jag har några idéer, men vi tar det efterhand när vi kommer till sådana. Ja. Och som sagt, har ni följt oss genom året och kanske sett den här filmen med förbättringsmöjligheter på vår husbil som vi har gjort och så ser ni även andra saker som vi har fixat, både med prylar och med husbilen. Och ja, så är det. Ja. Men det är som sagt inte allt som är på grund av just resan söderut då. Nej. Om vi hoppar över till oss lite grann då. Och själva då, ja. När man kommer upp i åldern så blir man ju lite beroende av piller och mediciner och sånt. Det kanske alla känner till. Och det är väl inget undantag här. Utan, men, vi behöver lite mediciner som finns på recept. Och med det så följer det också att man måste gå till läkare och sjuksköterskor och kolla upp lite grejer för att få de här recepten. Och så att vi har ju sett till att vi har fått recept på alla mediciner så det ska räcka tills vi kommer hem, och vi har varit på apoteket och dealat och diskuterat för att få ut de här medicinerna. Jag vet att man måste ha en biljett att visa upp om man ska ha mera medicin, men om man ska ta det ut så tidigt då. Ja, om man ska ta ut för mycket då eller sånt där, ja. Men det har fungerat jättebra. De har ju fattat vad vi håller på med. Ja. Jag tror att det går att prata med läkarna om att skriva hur stora uttagen kan vara på recepten. Ja, jag fick det. Ja, det hade jag också fått på det senaste nu. Ja, och då var det inga problem. Nej, inga problem. Så när vi har tagit ut medicin så det räcker för hela. Ja. Jag har även köpt på mig receptfri allergimedicin. Därför att den som jag använder tycker jag är bra. Och jag vill olika mediciner har olika effekter, att man blir trött och sådana där saker liksom. Så då känner jag att jag vill ha med det hemifrån liksom. Inte gå på apoteket och köpa det i något annat land. Men vårat apotek, det är komplett. Det är verkligen komplett. Förutom just medicinerna då, så har vi prickat av alla årliga vårdbesök och sånt här under sommaren och hösten här. Alla kontroller är gjorda. Vi har sett till att vi har fått alla vaccinationer. Du har 5 covid-sprutor, jag har 4. Och jag fick en igår. Influensavaccinet. Ja, i Henon. Precis. Så att vi är fullvaccinerade och har covid-bevis och nykollade att vi är pigga och raska så vi kan inte resa. Inga större fel som fattas. Nej. Jag har linser också, så jag har beställt linser för hela perioden. Och som jag sagt, jag nämnde allergimedicin. Vi har även köpt med oss lite andra saker. Min linsvätska, tandkrämen som jag är helt beroende av. Lite sådana där saker som vi är osäkra på om det går att få tag i utomlands. Som vi känner att vi gärna vill ha det som vi brukar ha. Lite sånt har vi handlat med. Så det är ingen stor påverkan på lastvikten eller platsen eller sådär. Utan sen får vi se, kanske vi ser att oj, det fanns ju här. Ja. Då skiter vi det nästa gång. Ja, så får det bli. Annars är vi väldigt så att vi gärna äter och dricker lokala saker och går och handlar lokala produkter. Så att vi har inte fyllt husbilen med svenska matvaror. Eller? Nej, det kommer inte att bli så heller. Nej. Vi längtar till andra matvaror. Vi ser fram emot att komma ner till Tyskland med ett tomt kylskåp och gå och handla på City i Kiel innan vi fortsätter resan. Usch ja. Om vi går vidare då med lite såna här praktiska detaljer som våran post. Så har ju vi en särskild postadress. Och det har vi haft sedan vi lämnade huset. Ja. Och det fungerar jättebra.
Ja, vi får i princip ingen post. Nej, det var länge sedan jag hörde från våran postmottagare om någonting. Ja. Våran postmottagare tar emot posten, öppnar, fotograferar och skickar en bild på vad vi har fått. När det gäller surf så är det den eviga frågan. Alltså, vi håller på med det här med YouTube. Vi tycker om att sitta och se på TV på kvällarna. Jag jobbar via nätet. Ja, så att vi behöver lite surf. Och förra året så åkte vi iväg till Tyskland 2 månader och hade ett familjeabonnemang med varsin telefon och ett surfkort som delade på 100 gigabyte surf utomlands. Det märkte vi att det räckte ju absolut inte. Nej. Så inför den här resan nu så har vi delat upp våra abonnemang. Så att vi har, det är 3 olika abonnemang då. Ett surfabonnemang som vi har i modemet och vi har Watchit med 100 gigabyte. Så vi har 300 gig. Ja, det är inte den billigaste posten i vår budget om man säger så. Nej, men det får vara värt det. Det är väl nästan den nödvändigaste ja. För att hålla det här igång. Sen Tyskland vet vi, där är det här med wifi på campingar och ställplatser. Och nej. Portugal har vi hört att det går att köpa ganska billiga frisurfkort som gäller en hel månad. Så det kommer vi försöka göra där. Kontantkort. Ja, med frisurf. De andra länderna som vi kommer att vara i får vi se hur vi löser det helt enkelt. Många frågar vilken rutt vi ska åka. Ingen aning. Ingen aning. Vi samlar på oss som alltid massa ställen och ställplatser och sånt där som vi har i en karta. Och sen planerar vi max 3-4 dagar framåt. Lite beroende på om vi bokar en träff med någon eller så, då kanske vi kan ha något lite längre fram i kalendern. Men så vi sitter ofta samma vid frukost. Vi har diskuterat vart ska vi åka någonstans idag. Hur långt ska vi åka och så. Så att, men har ni tips på oss på ställen som ni brukar stanna på, rutter som ni brukar ta, så dela gärna i kommentarsfältet så får vi ännu mera uppslag och idéer. Ja, vi har ju några. Men jag tror att det var som vi ville dela med oss. Tycker ni att ni har missat någonting? Det borde de tänka på eller någonting sånt där. Så skriv en kommentar. Ja, jag gör det. Ja. Den här filmen kommer ut på torsdag och det är nästan en vecka till färjan går. Så vi kommer ni med kommentarer så kanske vi hinner fixa saker också. Ja, precis. Var snabba. Ja, släng in en kommentar. Det där borde de tänka på och så vidare. Så det är jättebra. Eller det har ni missuppfattat med något av det som vi har sagt redan. Exakt. Kommentera gärna hur ni brukar göra. Det är jättetrevligt att höra för ni som brukar åka då. Inte alla som gör det såklart. Det här är våran premiärtur. Ja. Första gångs, i alla fall åka så långt. Vi har aldrig kommit längre till Tyskland. Nej. Vi brukar fastna där av någon anledning. Dit klarar vi, men sen. Precis. Vill ni hänga med på vårt äventyr? Nu som det närmar sig. Ja. Så tycker jag, Så tycker jag ni ska utnyttja gratistjänsten. Ja. Skaffa ett Google-konto. Om ni inte har det är jätteenkelt. Då kan ni logga in på YouTube. Ja, och så kan ni trycka på den där prenumerera-knappen. Ja, då blir vi jätteglada om ni hänger med oss på resan. Och då missar ni ingenting heller. Nej. Då kommer det. Precis. Trycker ni på klockan också så får ni ännu mera påminnelser om att våra filmer är på väg ut. Och har ni gillat den här filmen så får ni gärna trycka på tummen upp. Ja. Och som sagt, vi har en massa anledningar att kommentera som vi har frågat efter redan tidigare i filmen. Så är det. Lämna gärna en kommentar. Nu kör vi igång på riktigt. Ja, så känns det i alla fall. Det har vi sett fram emot i ett par månader nu. Ja. Så att, det ska bli underbart att komma iväg och det ska bli kul att dela det med er. Ja. Så vi får väl se. Det kanske blir någon mera film från Sverige eller något annat innan vi börjar rapportera från resan. Men rätt vad det är så sitter vi på färjan. Precis. Men tryck på prenumerera-knappen så missar ni inget. Nej. Så är det. Hej då! Hej.